Ludde och Ebbe har vi här från Pojkar 09 och vi är ju här för att sammanfatta lite säsongen. Ni har ju varit med om väldigt mycket. Om vi börjar med dig Ludde där, vad säger du om säsongen så här i stort med seriespel och lite andra kuppor och sådär? Ja, men en bra säsong tycker jag. Vi spelar bra nu, speciellt på säsongen. Ja, och var nära på att vinna BC-spel. Mm. Och vad säger du Ebbe? Ja, inledningen kanske inte var på topp, men avslutet av säsongen var ju bra, tycker jag. Ja, om vi börjar med vårsäsongen då, vad säger ni om den först? För ni har ju ingått i en regional serie, tuffa motstånd och lite längre resor. Roligare kan jag tänka mig, eller hur var våren till att börja med? Mycket skador tyvärr, så jag hade ofta någon borta. Och ganska mycket sjukdom och så. Så att det blev lite så här knackigt i början att komma igång. Det var det, ja. Första säsongen på 11 man också. Och regional också då, ja. Då är det ju ofta tuffare så. Men hur var det liksom ändå att åka iväg, alltså möta andra lag kanske som man inte har mött tidigare och så? Det var roligt. Möta nytt motstånd. Ja. Alltså, vi byggde lite bättre relationer med alla i laget. Och, blev en tight grupp liksom. Ja. Under de här långa resorna liksom. Som förra helgen, då reste vi liksom 4 timmar till Karlstad och 4 timmar hem. Då hinner man snacka en del. Ja, okej. Okay. Ja, vad säger ni om avslutningsmatchen här? Det var ju nära att ni hade ju chansen där att kanske ta hem seriesegern här då i höstserien och så. Men ni hade lite svårt att göra mål, det hörde jag. Ja. Men ni hade många chanser. Ganska bra väl genomförd match av oss tycker jag. Ja. Men ja, vi fick ju inte in bollen. Nej, nej. Ja. Ja, vi hade ju de farligaste målchanserna, men fick aldrig in den. Och sen, när det bara var 3 minuter kvar så gjorde de mål. Så det var ju segt, när vi hade gått obesegrade hela hösten. Men om vi fokuserar på det då, så ni är ju obesegrade som sagt hela hösten här nu och så sista matchen och stora vägar. Så måste man kanske säga att ni har haft en väldigt bra utveckling, eller hur tycker ni den har varit, om man våren jämfört med hösten här? Ja, absolut. Ja, men vi visar ju att vi är ett jäkligt bra lag när vi alla är friska. Och vad är styrkorna som du ser det, Ebbe? Jag skulle säga att styrkorna är att vi är typ en tight grupp och att alla är ganska jämna i kvaliteterna liksom. Vi har rätt person på varje plats liksom. Men säsongen är inte över riktigt än. Ni ska ju på lite kuppor och sådär också, ja. Vad säger ni om det? Jo, men vi ska ju på 2 kuppor nu i höst. Så det ska ju bli kul att ändå hålla igång nu med matcher och så liksom. Och sen har vi match mot Smedby nu i helgen och träningsmatch veckan efter det. Och sen är det Upp liksom. Fullt upp. Ja. Härligt. Lycka till och kör hårt. Tack.